Andreas Svensson efter segern mot Mörrum 4-2. Derbyseger äntligen, eller? Ja, den var 0-2 mot Mörrum i matcher och 0-2 på bortaplan sist. Jag skulle bara ha den här idag. Det känns som att ni har bra kontroll från matchens början idag. Ja, och det är detta jag hoppas killarna med får tänka över detta. Vi har pratat mycket och just om det här. Idag är vi stabila matchen igenom egentligen. Och håller vi detta, då kan matcherna vara ställningskrig och allt. Men jag tycker att då kan man explodera och stänka baljer precis som vi gör idag. Men den här stabiliteten, det här spelet, vi håller oss till det vi har bestämt och gör det förbaskat bra. Du gör lite ändringar i de två första linjerna och det känns som att de var riktigt pigga båda två idag. Ja, jag tycker... Jag hade ju Linus, Dan och Felix förra matchen och jag tycker de fick inte ut det de fick hemma mot Nittorp på det. Men jag tycker vi sprider ut det idag. Dan, han bär upp Zack och Keegan. Jag tycker Keegan, han gör nog fanka sin bästa match i hela serien och får stänka en balja på det. Zack är på gång innan, jobbar hårt. Sen så Linus och Felix. Ja, Linus har lite mer puck där idag än vad han hade sist mot Helsingborg och gör det förbaskat bra. Sen så har vi ett lyft nu sista matcherna. Kristoffan, ja, bästa spelare idag egentligen och gör det förbaskat bra. Så hittade mycket, mycket bra kemi i de kedjorna idag. Då. Är det till och med så att det är lagets bästa insats så här långt den här säsongen? Ja, över 60 är det helt klart. Det är detta. Och sen är det egentligen, vad har vi Kristianstad hemma? 1-0 på straffar när det var topfight. Nu slår vi ett lag här, Mörrum. Och det funkar det vi pratar om, det vi ska göra där ute, så helt klart bästa 60 minuterna i år. Mest nöjd med att ni inte har någon dipp egentligen under matchens gång idag? Ja, jag tycker vi prövas idag. Jag menar, första perioden går vi ut med ledning 2-1 där och andra perioden är vi nästan bara i deras zon och 14-6 i skott, och, men vi får inte utdelning. Sen så har vi ju även 3-1 i mål, vilket kan plumpa i skallarna och liksom fel fokus och vara förbannad på Claesson istället, men även där står vi upp. Och sen så när deras mål kommer, där har vi haft en tendens just att släppa er till och bara farten just för att vi går ner oss så mycket mentalt. Men vi står emot, fortsätter jobba, smälla på och sen så till slut kommer fyran där när Linus spelar in. Och då gäller det att komma över det här med varannan match, bra match, och göra flera bra i rad istället. Absolut, och det är utmaningen till nästa. Gratulerar vi till segern mot Mörrum ikväll. Tackar. Tackar till Linus Johansson. Seger mot Mörrum 4-2, hur smakar det? Smakar gott. Första derbysegern. Känns lite mer än de andra och förlora två stycken mot dem, så känns det väldigt skönt att knipa den sista och tre viktiga poäng. Ja, hur viktigt är det att få med sig att bli nollade av just Mörrum? Ja, det hade ju inte varit kul om vi hade blivit i alla fall, men som sagt, en vunnen match och två stycken. Eller helt okej tycker jag mot ett topplag i F-serien här och ja, som sagt, det är tre viktiga poäng och de fick vara med oss då. Ja, vad säger du om insatsen? Det känns som att ni hade bra koll på det hela vägen idag. Ja, jag kände det var harmoni hela matchen tycker jag, och det vi har problem med innan var lite försvunnet idag faktiskt. Vi har lärt oss av våra misstag och spela bra första och spela bra andra och tredje också, så det var inga särskilda dippar idag. Även om vi var i andra försvarsom så accepterade vi det och jobbade ut från det. Jag tycker det är väldigt skönt och alla har fått ett bra go i laget och i truppen, det är en skön känsla. Och formen för egen del, är det då inget fel på fyra mål gör ni? Du gör ett och assisterar till de tre andra. Ja, nej, det är ju det jätteskönt. Det är väl kul att bidra på poängfronten som sagt. Men det är många andra som täcker skott och backcheckar och rädda från dem gör mål också. Så det är en bra laginsats. Du fick gå center idag tillsammans med Pilkvist och Felix. Hur funkar det? Ja, jag tycker det funkar riktigt bra faktiskt. Vi kompletterar varandra bra och Felix är ju grymt puckskicklig. Och jag menar, nu kan man gå som tredje gubbe och få den högt i slottet också, och pilen jobbar fram pucken med bra fart på benen, så jag tycker det är fint. Gratulerar vi till segern och alla poäng idag. Tack så mycket. Kristoffer Pilkvist blev utsedd till matchens lirare i Olofström här mot Mörrum, seger 4-2. Vad säger du om matchen? Ja, riktigt stark match av alla hela laget tycker jag. Tycker vi är snäppet bättre än Mörrum hela matchen tycker jag. Det blir någon dipp där i första när de har lite tryck på oss, men tycker vi accepterar att spela ett försvarsspel och tar vi ur den försvarszonen och avancerar framåt. Och det var egentligen 60 riktigt bra minuter där, ingen dipp någonstans egentligen. Nej, precis, det var riktigt bra faktiskt. Tajt försvarsspel och så stängde vi mitt, så vi tyckte vi checkade på det riktigt bra idag, så de
tyckte de gick på knäna i slutet eller med dem. Gjorde mål idag igen, berätta om det. Ja. Nej, det var kul. Det är alltid kul att göra mål, men jag fick den på kanten av Linus, tror jag. Så det var bara skjuta och försöka få den på mål. Så det var kul att ni gick in. Det var inte någon större lucka där, men du hittade bara mellan målvakten och stolpen. Ja, precis. Jag får säga att jag siktade där och hittade in. Du fick ny omgivning idag, spelade med Linus och Felix. Tycker du det funkade? Jo, jag tyckte det funkade ganska bra. Det är inte så jäkla svårt att spela med dem. Det är ju de seriens två bästa spelare, så det är inte så svårt. Och nu gäller det att göra en riktigt bra match igen på onsdag när vi möter Halmstad. Hur tror du ni ska jobba för att liksom undvika att det blir liksom sån här varannan bra, varannan dålig? Nej, men det har vi sagt också. Vi måste ha upp jämnheten om vi ska kunna klättra i tabellen, och det måste vi fortsätta nu med. Jag tycker vi måste spela som idag med ett tight spel i mittzon och checka när vi har chansen på dem. Du har varit här några veckor i Olofström. Har du kommit in i Olofström och i laget? Ja, det tycker jag. Olofström är så stort så det gick fort att komma in i det. Och gratulerar vi till insatserna ikväll. Tack så mycket.